Ja, det var dags för Friday Live igen från Hulta-Bollaby Golf Club, och nu ska vi köra 4 veckor i sträck och vi ska köra lite annorlunda content. Nu ska vi köra lite grudge matches, och de här grudge matches kommer spelas över 3 hål, 1:an, 2:an, 3:an, mot 2 profiler mot varandra från klubben här. Och de här 2 grabbar, de känner igen, de har skött om vår reception och med mera under nästan 2 säsongs tid här nu. Och det är Oskar mot Axel. Axel, handicap? 4,7. Oj. Mm. Du har varit i shoppen hela tiden under säsongen, va? Ja. Och du har sänkt sig också mycket. Jag vill inte säga mitt handikapp. Oj, han har strax över 10. De kör i alla fall. Du har slag på 1:an. Du har slag på 1:an och 2:an. Mm. Det är bra. Och vad är, hur är trash talk då? Vem tar hem det här? Han kan snacka. Jag visar spelet för visa för min del, känner jag. Mm. Inget att tillägga? Nej. Lätt. Vi får se. Let the game begin. Good luck. Fucking bitch. Fucking bitch. Ja, det är en blåsigt, regnigt dag här på Hulta, men vi har lyckats få lite sol här nu. Så nu ska vi se om vi kan klara de här 2-3 hålen. Och då har vi Axel upp först. En spoon. Superbra slag. Den är mitt i fairway. Bottenplattan. Riktigt bra början, du. Ja, är det. Oskar, fram med driver. Ja, mm. Det är ännu bättre. Alltså, fantastiskt. Alltså, fantastiskt bra golfslags, grabbar. Ja, då är matchen igång. Ja, andra slag på 1:an. Fantastiskt bra utslag. Som ni ser framför Axel, det har regnat en hel del. Så det plaskar. Väldigt stark vind från vänster till höger. Ser ut som en iron 6a. Mm, tappar den lite höger. Bort mot höger sida på grinen där. Oh, tog i grenarna. Ja, den är stannad. Liten pitch kvar därifrån. Liknande slag för Oskar. Men han siktar lite mer vänster här. Det ser bra ut faktiskt, riktningsmässigt. Ja, om vinden tar den, men vinden kommer inte. Han försöker med lite body language där, det hjälpte inte. Det kan bli en bunker shot därifrån. Glöm inte torven, annars kommer The Grim Reaper, du. Det är bra, rätt ska vara rätt. Ja, då har vi Axel bort till höger sidan om grinen här på 1:an. Och Oskar som klagar på att det är betong i bunkerna. Det är inte så konstigt efter dessa regnskurar vi har haft. Så får vi se, Battle of the Short Game. Ja, en liten loftad pitch in här tror jag, från Axel. Den rullar ut så kan det riktigt bra. Ni ser greenen rullar av. Bra Axel. Väldigt bra slag. Greenen håller fortfarande hög klass för det här årstiden. Så han inte besökt oss, kom hit och spela golf. Det är riktigt bra. Då har vi Oskar. Jag vet inte hur hans bunkerteknik är. Men vi får snart veta. Ganska hårt i bunkern, tack vare allt regn vi har haft här nu. Bra jobbat. Bra jobbat från det. Riktigt bra slag därifrån, Oskar. Glöm inte kratta nu! Tjat! Ja, ner till puttningen nu. Oskar har en 5 meters här för sin par. Men Axel har helt klart chanser, men kan Oskar slinka in den? Då är pressen på Axel. Lite hårt men helt okej. Ja, det är en enkel 5 där. Se vad Axel kan göra. Så här blir putt för vinsten på första hålet. I så fall 1 poäng bättre, får vi se. Mycket fokus. Jag tror han har linjen. And the crowd goes silent. Ah, håll kantur. Ja, delning på första. Lika många poäng. Vi fortsätter hål nummer 2. Ja, hål nummer 2. Lika på poäng efter första hål. Ganska krävande 2:an idag. In i vinden. Järnklubba för Axel. Alltså det är så jävla dåligt. Då öppnar han dörren ordentligt där. Den är out. Mm. Jag ska köra spoon.
bra. Fan. De ska nog kunna klara sig kvar på fairway tror jag, strax kort om det. En provisorisk boll för Axel här. Den ska nog klara sig, ja, den klarar sig fint. Men en tung början på det här hålet. Vi får se hur det går sen. En lång tuff slag för Oskar här. Under 45 meter, sen får du lägga på lite. Vinden påverkar väldigt mycket här. Vad har vi den då? Upp i luften och ner någonstans. Rakt mot pinne hela vägen faktiskt, men orkar nog inte hela vägen fram. Oskar spelar fram sig kort om greenen, så han ligger bra till där. Axel ligger tight här. Det måste göras en lågt skruvad variant runt här. Upp till bevis dags. Väldigt bra spelad. Lite kort på väg ner mot bunker, där kom den. Den landade nog kort om bunker skulle jag tro det. Ja, vad fan där är det har där? Vi Axels boll. Det var ju perfekt ju! Inga soldomar. Fuska ju! Det var ju fan perfekt! Det blir väl bra som helst. Ja, så Oskar ligger bra till där. Och Axel har en liten svårslag över bunken här. Och han spelar sitt. Då blir det 3 från 10, 4, 50 slaget. Ja, helt okej. Lite kort kanske. Och då har vi Oskar. Med en liten chip and run upp mot pinnen därifrån. Kör en liten annan variant. En liten lift and run. Som blev lite lång. Men. Den ligger som sagt bra till här. Oskar gör sitt försök. På sin sexa här. Kanske. Nej, lämna kort där. Även sjua. En tung hål där. Oskar nu för sin par. Bra pace lite. Han har bränt den lite för långt där. Ja. Det känns inte att stänga dörren helt där. Ja, jättebra putt. I där för en femma och han har slag där. Så det är netto par och 2 poäng va? Ja. Mindre bra för... Ja, det var ingen vidare alltså. Ja, det är 2 kvar. Ja. Ja, det går att ta han. Ja, okej. Tredje hålet. Flaggan längst upp idag. Med vind, med och cross är det. Igen 8 för Oskar. Kommer den in? Kommer den in? Den försöker. Den försöker hjälpa den också. Jo då, men den är där uppe. Bra jobbat där. Fan, du spelar drone. Så, exhaustiv. Lite tunn, den ska nog orka upp kanske. Jo, den är uppe, men ja, det ser ut som Oskar is in the driving seat. Ja, man kan väl säga det är now or never my friend. Det här måste upp nära. Och hoppas att, han får hoppas i alla fall, att Oskar inte lyckas att behärska sin puttningsteknik. Det känns nog ganska mörkt här. Bra i luften. Orkar den. Inte riktigt, den stannar där. Putt för paran i alla fall därifrån. Birdie putt för Oskar. Hål nummer 3. Väldigt bra linje på den. Nästan satt den. Ja, den får du. Den får han, säger Axel. Då är matchen klar, eller? Då är matchen klar, ja. Ni tar i handen och kramas eller vad ni ska göra.
Du var duktig. Du var duktig. De älskar varandra och de hatar varandra. Jag är besviken. Vi tar oss tillbaka till klubbhuset. Kan vi sätta oss ner och snacka lite? Ja, låter bra. Bra. And the trash talk continues. Bra match. Ja, in i klubbhuset efter en hård fight här. Och Oscar vann. Axel fick stryk. Hur känns det? Nej, men det var väl som väntat. Han är i toppform. Ja, det var som stabil. Väntat. Det var som väntat. Level poäng, alltså vi säger 2-2-2. Men du missar på tvåan där, sen med utslaget. Men, en out, det kan hända. Ja, som man säger, ibland är det någon som måste förlora. Mm. Och idag blev det dig. Ja. Men ibland har man sett en bättre fokus på dig. Vi spelade en match förra veckan, Axel och jag. Niohålsmatch, första gången vi faktiskt spelat en match mot varandra. Mm. Och då slog han mig 8-hål, 2-1, och där var fokus bra. Då var det ett helt annat fokus, det var en viktig match. Precis, ja. Ni jobbar här nu i två säsonger. Fantastiskt bra jobbat. Det ser vi på Players First. NPS-poängen som vi får där är grymt bra för det jobbet ni gör i reception. Så ni är väldigt, väldigt omtyckt och gör, det vet jag, gör ett fantastiskt jobb. Jag tror det är väldigt bra att jobba ihop med det. Och hoppas att det blir en fortsättning nu till nästa säsongen. Men nu har vi någonting som kommer emellan nästa säsongen och den här säsongen. Och det är någonting man ska göra under vintertiden. Så det är att träna förstås. Så vart ska man träna golf under vintertiden? Ja. Ska jag ta det? Ja, du tar den. Ja. Det finns ett ställe i Landvetter som heter Landvetter inomhusgolf. Där har vi tre stycken trackman-simulatorer. Vi håller på att bygga om där just nu så att det kommer bli extra fräscht och bra. Mycket yta till vintersäsongen som kommer nu. Vi har seriespel, både singel och matchspel. Vi har medlemskap, både brons, silver och guld. Beroende på vilken slags golfare du är och hur mycket du vill träna så har vi någonting för dig. Och scramble-tävlingarna. Två månaders scramble har vi varje månad, slutet, sista helgen varje månad. Och fyra månaders scramble, det är nytt för i år då, har vi också varje månad. Och allt detta hittar vi på våra sociala medier. Du är på Instagram och där heter vi Landet Inomhusgolf. Sen även på hemsidan har vi lagt upp information och då heter vi www.landetinomhusgolf.se. Så där hittar ni all information som vi precis har. Och nu har vi ett specialerbjudande också för alla fullvärdiga medlemmar på Hulta och Premium och Lifetime. Det är om ni köper ett av våra medlemskap. Vi har ett för 499, ett för 1450 och ett för 7500 beroende på hur mycket ni vill spela då. Om ni köper det inom en vecka från att den här videon släpps så får ni en extra gratis timme hos oss. Grymt kul. Roligt. Tack för det. Hoppas ni lyssnade och hörde detta. Bra grabbar. Grymt. Slut på denna veckans Friday Live. Och det var första av fyra stycken grudge matches. Då har vi en winner idag i Oscar. Nästa vecka ska det bli en far och en son som ska fightas ute på golfbanan. Så tack för denna vecka och som vanligt, vi ses på klubben.